Hej på er och god morgon från Karlskrona och Karls lägenhet. Kan man ställa er? Ja. Jag har precis vaknat, eller ja, för en stund sedan, klockan är 9:30. Och jag ska nu ta en dusch. Och sen så, idag är det vlogg helt enkelt. Ni ska få följa med för det ska hända roliga saker idag. Jag är skittaggad. Det första som händer är att vi ska köpa krok. Jag kom på att det inte alls roligt. Vi ska sätta upp tavlor däremot, det är skitkul. Men vi kan prata om allt det sen. Alltså såhär, jag måste duscha. För att om en timme ska vi vara någonstans som jag inte helt har förstått. Det är Karls kompis Anton från Janne TV som ska vara med i någon tävling typ, där de ska både simma och springa från ö till ö typ. Jag fattar inte riktigt. Och det är såhär, ja, vi ska vara någonstans och kolla typ. Jag menar, det ska bli kul. Jag ska ta en dusch. Cause I look like hell. Nu ska du inte göra så att jag får en massa copyright claim. Nu klockan, vad är den? Typ 2011. Och alltså jag i mitt nyvakna tillstånd tog helt fel på tiderna. Alltså när det gäller siffror, jag är inte bra. Jag sa att vi skulle vara där 10:30, men det var 11:30. Mm-hmm. Ja, så vi ska till en punkt där han typ landstiger, tänkte jag säga. Han går upp från vattnet upp till land, så ska han börja springa därifrån. Mm. Så vi ska väl dit och heja på lite. Men det är ändå rätt, alltså i början av loppet eller vad man ska säga. Ja, jag tror det är typ, ja, början av början. Det är väl typ tredje ön han går upp på eller något sånt. Ja, för när kommer han i mål typ, han beräknade väl typ. Det tar typ 5 timmar hela loppet, 5-6 timmar. Det är knas. Och det var ju typ så här, själva löpningen var inte det typ så här 2,6 mil. Ja. Och simningen 4 kilometer. Och då är det, alltså det är ändå skit, för då är det liksom såhär öppet hav. Alltså det är så otäckt. Ja, han snackade innan, eller han skickade innan Snapchat och sa att det blåser lite mycket. Ja. Så det kan bli rätt, vi får se hur stora vågorna är liksom. Ja, men det kan bli skittufft. Och då är det typ så att de är 2-2. Var det så i vattnet typ att de hade lina mellan varandra? Men det är ändå lustigt, för om en sjunker så sjunker båda. Men det som händer nu i alla fall är att vi ska åka och köpa sådana här krokar. För att vi ska då sätta upp de här tavlorna, för när vi är i samarbete med Desenio. Och vi har en massa tavlor då som ska upp på Karls väggar. Och igår så började vi lite och så här mätte ut och sådär. Och satte punkter vart allt ska upp. Men så var vi kvar. Vi testade med dem. Alltså vad säger man, ringarna som vi köpte på ICA, men det var fel. Så nu måste vi köpa nya, helt enkelt. Så det är planen, det ska vi göra först. Och sen ska vi mäta upp Jesper och Fredrik. Ja. Ett annat. Så det ska bli bra. Aha. Ja men precis. Alltså vi har hittat såna. Men grejen är ju att det är typ så här. Alltså vi är ute efter de här stora vita, men man får ju med en massa annat. Och man kan inte köpa de vita för sig bara i ett pack. Så då måste man köpa sådana lådor. Men alltså tjena, det är ju 80 kronor. Det är inte så mycket. Nej. Det är bra att ha spik hemma, tänker jag. Ja, går åt skogen så får vi köra med spik. Ja. Om det passar. Ja. Det blir bra. McDonalds. Stabil frukost. Frukost. Märkligt. Men vad gör man? När man är out and about. Det blir en cheese. Alltså jag äter aldrig cheeseburgare. Alltså första gången jag åt en McDonalds cheese var med honom liksom. Det är ens bästa sak. Vad ska du ha? Cola eller? Ja. Tack så mycket. Gott. Alltså har du sett att det är inga moln alls? Det är nog rätt sjukt. Stopp det. Välkommen till Karlskrona. Bara har ni inga moln här eller? Det är ens bästa klimat. Alltså, hur varmt skulle det vara idag? 31. Ja. Det är sjukt. Alltså hur ska han överleva och springa i det? Han får ju bada i alla fall. Ja, det borde man ju själv göra. Jag är tillbaka i lägenheten snabbt bara för att lämna av det vi köpte. Så slänger jag det här. Och så känner jag fast att jag måste smörja in mig. För att det ska liksom vara 30 grader idag. Och det är liksom så här, solen ligger rakt på. Inga moln. Jag kommer bli en himla tomat om jag inte smörjer in mig, så att man lär sig liksom av sina misstag, känner jag. Är ni också så eller att ni bränner rejält liksom om ni inte smörjer in er? Alltså det är så här typ och så här svänner liksom. Ja, vad säger du? Nu gör du den. Nej, jag bara kollar hur sömnen är. Ta det lugnt.
Gulligt. Gulligt det där. Jag ska alltid behöva göra mitt jobb när jag inte jobbar. Det är så. Nu är ni på Willys för att vi ska köpa en clean drink till om Anton kommer i mål, det vill säga. Vad tror ni oddsen är för att han kommer i mål då? Alltså jag tror ju på killen, alltså. Du gör det alltså? Ja, jag gör det. Alltså jag är kul lite tveksam. Ja, exakt. Nu står vi morgonen och väntar in Kiri. Det gör vi. Tror du att jag klarar under 4 timmar? Nej, det är jobbigt. Han tar på sig 4,5. 4 timmar blir svårt då. 4,35 kanske. Han ser oförskämt pigg ut ändå när vi gick upp i vatten. Hjälten. Kung. Hur känns det? Så jävla tacksam. Ja. Men vi har supportat hela världen. Ja, jag är väl tacksam. Såklart. Nej, hur dags börjar ni? 10.30. Jag hade 4.34. Ni nu undrar liksom, var det jobbigare, var det tufft? Alltså jag visste att det skulle bli jobbigare, men det... Nej, det var ändå tidigt som jag trodde. Vem fan är som du? Vem fan är som du? Energin är inte på topp där uppe. Det är lite småfett. Jag är så jävla. Mat och duschen. Ja, kul. Bra jobbat. Tack. Vi har fast på. Ja, men det är bra. Tack. Och du fick ingen mat. Nej, det är ju märkligt. Okej, hörni. Nu är klockan, ja vad är den? 7. Och vi har varit hemma. Tag och deget. Alltså ser ni att jag har bränt mig här och här eller? Alltså jag fattar inte hur jag tänkte när jag la solkräm på resten av kroppen men inte ansiktet. Alltså det är näsan som drabbas alltså och pannan här. Men ja. Det som händer nu i alla fall är att vi har återhämtat oss och ska nu sätta upp de här tavlorna. Och jag är just taggad. För att alltså som ni ser här bak, det är så alltså öppet vitt. Och då är det nice liksom att kunna, att det händer någonting mer. För att alltså ja, här ser ni, där ska du upp 4 tavlor. Och sen i sovrummet, ska ni få se. Då ska det upp 2 stycken stora tavlor här då. För här också ser ni liksom hur, att det är svinstort bara, vitt liksom. Så att det blir ju svinbra. Ni ska få se hur tavlorna ser ut. Alltså det är 6 stycken olika. Så i sovrummet så blir det, nej men alltså jag kan inte ta min näsa på allvar. Jag är så rörd. Men i sovrummet blir det grått med tanke på att det är liksom grå säng och sådär. Och det är den. Det står silence. Fancy. Och sen så den här. Det blir jättebra. Och sen så här över soffan så är det de här 2. Den och den. Så vart är de andra? Mm. Och sen de 2. Så de kommer vara över varandra. På det här sättet då. Så att ni märker ju att det är skog som är temat. So to speak. Och jag länkar allt, alla de här i beskrivningen. Och sen så då har jag givetvis en rabattkod. Vilket är asnice. Och det är Miss Lisabelle 25. Som ger er då, nu ska jag säga så att jag säger allting rätt här. 25% rabatt på posters på då Desenio. Men det gäller inte ramar, handpicked, collaboration och personal poster. Så att det är lite olika sådana. Men överlag så är det då 25% rabatt. Och det är giltigt från den 16 juli till 18 juli. Så att passa på. Men nu blir det väl dags då. Ska vi få upp dem här på något vänster? Ja, men vi har ju redan alltså satt upp prickar. Så att då är det bara följa det då. Det är lite du som får leda detta, känner jag. Det är jag. Ja. Visst. Handyman. Okej, men vilken ska vara vart nu? Den ska vara längst till höger. Ja, precis. Mm.
vad kallades det? OCD? Nej. Jo. Ja. The one and only. Nej, men det blir jättebra. Good job. Det är ju som snett, va? Nej. Eller nej, det är ju ganska till. Ja, det har du. Det blir snyggt. Det blev det, alltså. För grejen är, alltså, de är ju typ ändå lite gråare i nyanser. Det är inte så att det är någon knallgrön. Så det passar ju bra till soffan, du vet. Mm. Skitnice. Nu är det bara sovrum ett par också. Ja, men det kommer gå snabbt. Vi hade inte satt ett prickar för de mindre talarna. För att vi hade velat sätta upp de stora första. Silence. Mm, håll tyst. No speaking, only sleeping. Voila! Men det blev jättesnyggt verkligen. Tycker du? Mm-hmm. Är det approvat? Approved. Approved. Bra jobbat. Vad blir det för mat? Det blir hamburgare med pommes. Skål. Pommes crisp cut. Vad är det? Pommes crisp cut. Crisp cut. High tech. 100% svensk potatis. Ja, det är bra. Den här kan man väl slänga här då? Ja, om du inte vill spara den. Jag får in det. Det är ju shit. Men jag tänkte på det. Nu gör vi så att jag ser dum ut här. Ja. Så, så tar du tid på 25. Mm. Det är ingen hamburgare, bro. Det har vi inte! Men va? Jag orkar inte springa och köpa. Ska vi äta hamburgare utan hamburgare? Det var trist. Men åh, jag visste att det var något jag hade glömt. Hur kan du inte ha tänkt på det? Ja, det. Det var dåligt. Jag stod i butiken igår med honom. Det var, har vi med oss allting nu eller har vi glömt någonting? De är goda stycken. Nej, men vi tar dem här. Det blir bra. Take two. Så. Med hamburgare. Bröd. Yes. Ja. Jag måste ta med min tröja, jag håller på att dö. Jag måste ha den i din höjd. Annars så blir jag kuttad här. Köpa en pall. Jaha. Du slänger inte den. Jag måste göra av mig, va? Jag ska jobba på måndag, Lisa. Ska jag äta lök imorgon? Ja. Ska jag äta lök? Ja. Nej. Jag går här till maten. Går det bra? Du är så delaktig. Ja, men jag är supporter. Ja. Det är mest stor mest som klagar på att jag slänger lök i dig. Ja, och säger lite grann. Jag säger det alltså. Vad gör du? Men du är ju. Hur tänkte du där? Det var varmt. Nej. Akta dig från. Kolla här. Det är så man gör. Man har pommes på. Man bygger pommesberg. Mm, så. Känns ju jättebra det här. Och sen så ska man ha kebabsås till pommes. Den blir rolig. Jag är typ nöjd så här. Jag vill inte ha mer grej på min. Men du behöver inte ta mer. Nej, jag ska inte ta mer. Nej. Var den god nu? Är den på? Mm. Det är lite Cherry Explosion. Den är riktigt stark. Ja, det som händer nu i alla fall är att vi ska kolla på en film. Vad är ens klockan? 10. Känns lite hotfullt här. Vi ska kolla på Johan Falk. Alltså, jag har inte sett någon av dem. Det är typ lite illa. Ja, det är faktiskt dåligt. Nej, de är riktigt bra faktiskt. Och det är gruppen för särskilda. Den heter så. Det är ett av dem, om man säger så. Det finns jättemånga. Ska vi hyra i, det finns HD eller SD. Vad är skillnaden? HD. Med mig internet. Mm. Är det inte Johan Falk som har en sån här nice, alltså när han pratar? Röst. Jo det har alla här med honom. Han är Carl Deman, vad han heter. Är det han här med? Ja. Det är det. Han säger, han var fan. Ja! Han sa, ja, exakt. Ja, nu funkar det. Gött. Yay. Spannend. Das ist spannend. Ja, vad fan. Eller, det var där.
Fan. Göteborg. Vad försöker jag? Jag kan inte prata göteborgska, jag kommer därifrån. Hur smakar den, snälla? Vill att jag ska dö? Smakar. Men den är jättestark nu. Nej. Det var ju precis det du pratade om. Men det var inte det. Det var ju visst den, Jungi. Smakar. Mer. Men, det är ju... Vit. Men det kan ta så lite. Jo, det kan. Ja, nu körde jag det. Det är ju rätt tungt på den. Det är jättestark. Nej, men... Vad har du tvingat i mig? Så där har hörni, nu är klockan 12:30 och vi ska gå och lägga oss. Och alltså, jag tyckte ändå att filmen var bra. Och jag kan ju absolut se mig senare fler av dem. Eller alla. Nej, men jag tyckte det var väldigt bra faktiskt. Så att, det var toppen. Och det var så länge sedan jag såg så här, en svensk film. Så det var kul. Det senaste typ svenska man såg var ju typ så här Störst av allt. An unpopular opinion. Det var överskattat. Så överskattat. Men ska inte säga det till Carl. Han blir så triggad. Han tyckte det var så bra. Vi ska i alla fall ta och lägga oss nu. Och jag tänkte då ta och sluta den här videon. Alltså ser ni hur bra den blev. Ja, men jag hoppas verkligen att ni tyckte om den här videon. Och tyckte det var roligt att hänga med idag. Ta så fall att gilla och prenumerera. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång.